Hej, mitt namn är Staffan Hjalmarsson. Jag ligger bakom den tredje möjligheten. Ett konstnärligt men också ett politiskt verk om Studio Guds vägledningens spel. För hur positionerar vi oss egentligen? Vad är det att välja i dagens samhälle och vad är det vi väljer till för någonting? Det finns ju många delar i valet. Dels vem är jag? Vilken kropp har jag? Vad är jag för hjärna? Vad kan jag ta in i min hjärna? Vad kan jag lära mina fingrar att uträtta för någonting? Vad tror jag på? Tror jag på kollektivet? Att människan är del i stora kollektiva processer och det handlar om att kollektivet ska överleva på en global nivå? Eller handlar det om individen, att jag ska öka min ekonomiska och mitt sociala kapital, att göra karriär, att få så mycket rikedomar till mig och min familj? Hej, mitt namn är Staffan Hjalmarsson. Jag ligger bakom den tredje möjligheten. Ett konstnärligt men också ett politiskt verk om Studio Guds vägledningens spel. För hur positionerar vi oss egentligen? Vad är det att välja i dagens samhälle och vad är det vi väljer till för någonting? Det finns ju många delar i valet. Dels vem är jag? Vilken kropp har jag? Vad är jag för hjärna?
Vad kan jag ta in i min hjärna och vad kan jag lära mina fingrar att uträtta för någonting? Vad tror jag på? Tror jag på kollektivet? Att människan är del i stora kollektiva processer och det handlar om att kollektivet ska överleva på en global nivå? Eller handlar det om individen, att jag ska öka min ekonomiska och mitt sociala kapital, att göra karriär, att få så mycket rikedomar till mig och min familj